Nu har det varit en väldigt torr vår så det hade säkert varit väldigt lite vatten ändå. Men tunnelbygget bidrar naturligtvis till att flödet är ännu lägre. Men det kompenseras här kan man säga i den sträcka som vi står i nu, nedre delen här, genom att man som skyddsåtgärd pumpar upp grundvatten och leder ut i bäcken. Besöket vid Lyabäcken var en del av den årliga naturkontroll som nu är inne på sitt 15:e år. En av de stora frågorna har varit hur bäcken kommer att påverkas av bygget genom Hallandsåsen, där borren just nu passerar Lyabäcken för andra och sista gången. Under 2003 drabbades bäcken av ett kraftigt cement- och lerutsläpp. Nu är bäcken frisk igen. Men sedan utsläppet har nattständan Vormaldi och Kipitalis fortfarande inte hittat hem. Alltså 2003, då, före utsläppet från lera cementutsläppet, så hade vi en nattslända här då i några få exemplar uppe vid nästa bro här vid Böskestoppsbron. Men den har vi inte funnit här igen. Däremot har vi hittat en nära släkting till den och som kräver ungefär samma miljö. Så vi tror väl att den kommer komma tillbaka här, men vi har inte sett den ännu. Men den bortflodade nattsländan är inte det enda problemet. Det här året 2013 så har vi haft en dräneringspåverkan lite längre upp här i Lyabäcken, och för att rädda de öringar då som riskerar att slås ut av det, så har de flyttats 500 meter längre uppströms i bäcken till en sträcka där vattenföringen är mer stabil. Så att den skyddsåtgärden är det som har gjorts hittills när det gäller fisk. Det är möjligt att det kommer behövas ytterligare åtgärder, det beror på hur sommaren och utvecklas här.